Jörgen Lennartsson, fotbollslivet kan vara, ska jag säga, himmel och helvete. Ja. Men hur ska man förklara det här? Alltså Emil Salomonssons osannolika extra målvaktsingripande och sen rullar han in 11 meters sparken. Det man förklarade med är att vi gör en briljant fotbollsmatch i en av de svåraste bortamatcherna i serien. Jag tycker vi spelar väldigt bra. Bra passningsspel, kontrollerat, går på snabba kontringar när vi ska, håller bollen när vi ska, försvara. Mycket, mycket bra. Har de klart farligaste målchanserna. Och sen får vi det här målet emot oss då på en retur. Här ser vi den. Nej, det var inte den. En retur då från den här hörnan. Och sen, men vi viker oss inte, utan vi krigar vidare och får jobba stenåt för att få en kvittering åt vinsterna och få till det. Då. Så att, enormt nöjd med spelarnas prestation under den här matchen, som är en av de svåra under säsongen. Jörgen, vi lägger 0-1 mot slutet där och Östersund har ju det här jätteläget för 2-0 och så vidare. Då måste det ju ändå ha varit en fundering hos dig att det här var ju himla illa för er, eftersom ni hade gjort en så pass god insats enligt din uppfattning. Ja, men då finns det fortfarande några sekunder kvar att göra en förändring på det, så då får fokus ligga på det. Sen får man i så fall ta det efter matchen, om det nu skulle vara så. Om man skulle börja fundera på någon form av hedersam förlust eller så. Men det gör vi inte i detta gänget, utan vi krigar in till det bittra ändå. Och det jag tycker var extremt välförtjänt kvittering. Hur viktigt är det för en spelare, en individ då, som Emil Salomon, som hade lite tuffare match senast, ett misstag där man ju på något sätt får mycket kritik och nu får göra detta? Nej, där är det, så är det inte, utan han gjorde en briljant match förra omgången, men han gjorde ett misstag som i och för sig fick en förödande konsekvens, men för övrigt så gjorde han en väldigt, väldigt bra fotbollsmatch och är i väldigt god form, och Emil är väldigt trygg i sig och mentalt stark och gruppen stöttar upp honom, så att det påverkar inte honom så mycket att göra ett sånt misstag, utan han kan leverera nya bra prestationer. Tack för att vi har bra stöttning och han är mentalt stark själv, så påverkar inte det. Men Emil gjorde en väldigt bra match senast, men det är klart att det blev en stor fokusering på ett enda misstag, men han gjorde för övrigt en väldigt bra match. Här blev det dubbel revansch i någon mening också. Som idag. Ja, exakt, och det var ju någon mening dubbel revansch eftersom han både räddade målet bakåt och hade straffsparken. Vi var inne på det med Emil också, men du får samma fråga, Jörgen. 4 matcher spelade, 3 kryss på 1-1 och en seger med 2-0 så här långt. Vad tycker du att IFK Göteborg befinner sig efter 4 omgångar? Prestationsmässigt så ligger vi ganska långt framme. Defensivt speciellt, där vi släpper till extremt lite målchanser nu i matcherna. Offensivt finns det mer att fila på, men det går åt rätt håll. De här matcherna är väldigt olika också. Ibland är det en plan som ser ut som den i Uppsala, ibland är det konstgräs, ibland spelar motståndarna på ett visst sätt, ibland på ett annat sätt. Och varje match lever sitt eget liv, och det där är en viktig del att vi kan klara av att hantera de här matcherna på de sätten som matcherna bäst tacklas på. Och det betyder att vi ska kunna ha den flexibiliteten i vårt spel, både offensivt och defensivt, både vad det gäller metod och formation. Och idag valde vi exempelvis Elias på topp med Sören lite bakom, för att vi trodde att det var den bästa lösningen i den här matchen då. Och så vidare och så vidare. Så att det där är jag väldigt nöjd med, att spelarna gör det på ett bra sätt, och de som sitter på bänken gnäller inte, utan de går in och levererar när de blir inbytta, och alla liksom jobbar stenåt för att laget ska ta så många poäng som möjligt. Sen är det efter 4 omgångar lite svårt att dra allt för mycket slutsatser av serien. Det är klart att det blir kostsamt då, och ha många kryss samtidigt, så har vi inte förlorat någon match än. Det är väl bara vi och Malmö som inte har förlorat. Så att vi känner oss väldigt till mods och har gott självförtroende och ser fram emot nästa match mot Bayern på söndag. Hoppas det blir fullsatt på Gamla Ullevi där på, eller söndag, så onsdag. Fullsatt på onsdag mot Bayern. Det kan bli en härlig fight. Du nämner Elias, Jörgen, men även Razak och Boviklander i backlinjen. Strålande insatser enligt mig. Bra tryck i truppen. Ja, jag håller med dig. Vi hade ju hoppats på att Mats skulle kunna spela då, men fick lite grann en baksida som spökar lite, och vi vill inte riskera någonting med det. Så att Razak, som har haft en del bekymmer här under våren på olika sätt, vi kände ändå att han var redo ändå att kunna kliva in i den här matchen, och han gjorde det väldigt, väldigt bra.
och David som är en fantastisk klok spelare, högerfotad, egentligen mittback, men löste det här väldigt, väldigt bra. Och där har vi också ett sånt exempel, för matchen mot AFC så valde vi att spela Smedberg som ett lite mer offensivt alternativ på vänsterbacken då. Han gjorde det väldigt bra. Idag väljer vi David som är lite mer defensivt stark i den här matchen som vänsterback, och han klarade det också väldigt bra. Så att det är viktigt att vi kan göra den typen av korrigeringar och att gruppen tänker på lagets resultat i första hand hela tiden. Jörgen, tack för idag och lycka till nästa gång då på Gamla Ullevi på onsdag mot Hammarby. Tack själv.